best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting the deep space. Hej allihopa, idag ska jag... Gud, jag ser så himla så tönt ut. Och mitt hår, ja. Ni har alltså här. Håller ni inte med? Idag ska jag... Jag frågade er på Instagram så här: vilken video ska jag göra? Och då röstade ni på den här, som är då mina tips till en perfekt sminkning som håller hela dagen. Alltså så som jag tycker funkar perfekt för min hud, givetvis. För att jag vet ju inte hur allas hud är, utan jag kan bara utgå från min egna. Det jag allra först ska börja med är att få huden ren. Så jag kommer använda Nivea micellärvatten, som ni känner igen från alla reklamer och sådär, med Felicia Aveklev och Alice. Och det här har jag faktiskt fått hemskickat, men jag tycker det gör sig skön att liksom redan från start på morgonen rensa ansiktet. För här var det ju inte rent helt och hållet, så att det inte är några liksom rester från dagen tidigare som kan förstöra sminkningen till den här dagen. Så, och som sagt, och jag börjar alltid med ögonkräm. Den här använder jag främst för att mina ögon blir mindre puffiga. Och det känns som att hela huden, hela ansiktet måste återfuktas. Och man ska inte ha ansiktskräm på, alltså det här delen av sitt öga, eller vad man ska säga. Men ja, så det här ska ju då puffiness, reduce puffiness och dark circles. Och jag tycker verkligen att det hjälper puffiness. Dark circles vet jag inte, i och med att jag har sett smink på. Så det är väldigt svårt att veta. Men, så nu gör jag ögonbryn. Jag gillar att använda puder. Alltså en skugga i puderform. Och det, jag vet inte varför egentligen. Men jag tycker att det håller så bra. Och så här är liksom inget speciellt, utan här bara gör mina ögonbryn. Så där har jag gjort ögonbrynen, och inget speciellt. Men jag kommer att ta ögonbrynsgel senare i rutinen. Och det som är jobbigt här är att det här ögonbrynet har hår mycket längre ner. Inte det. Men det är lättare att måla på just den delen sen, för den fastnar i håren och jag har inga hår där, så det blir svårt. Men i alla fall, nu ska jag göra mina ögon. Och då har jag alltid en ögonskuggsprimer, en bas. Jag brukade alltid köra med vanlig concealer och älskade det. Men, alltså jag har ganska långa ögonfransar, och de slår liksom i här uppe, vilket gjorde att jag alltid hade mörka prickar. Och jag tänkte, men gud, ska jag testa en vattenfast mascara? Men jag gillade inte det, och jag hittade ingen vattenfast mascara som jag verkligen så här gav det resultatet jag ville. Och då hörde jag av James Charles, tror jag, att han använde MAC Paint Pot för att den var bra för oljiga ögonlock. Och jag insåg att jag måste ha oljiga ögonlock. Och efter det så har mitt smink sett så bra ut, och det har verkligen hållit hela dagen med liksom ögonskuggan, och mascaran har hållit sig där och inte där uppe. Så det är så skönt. Så jag kommer sätta det här på hela locket och även curve at the brow. Så kommer jag tillbaka sen. Och nu har jag satt skuggan där med en concealerborste från Kix. Men jag sätter inte det här med puder, för att det här, jag tycker inte att det behövs. Och det känns lite så här, när det är kletigt, då kommer ögonskuggan fästa bättre. Så nu ska jag göra min ögonskugga. Och då frågade jag även er på Instagram vilken ni tyckte. Och då valde ni den här paletten från BH Cosmetics. Så jag tänker att ögonskuggan gör jag inget speciellt med för att den håller hela dagen. Utan det är just ögonskuggsbasen som får jag göra. Så vi snabbspolar det här. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better.
upp mina ögon. Så jag använde liksom en ljusare guldig och så tog jag lite mörkare där. Ja, jag gjorde lite annorlunda teknik med att jag började med ljusare eller mörkare skugga, så jobbar jag in med ljusare, ljusare och så tar jag ljusare skuggan där. Alltså så lätt att få en fin övergång. Och sen gjorde jag lite samma med ljusare skimmer och mörkare. Så, jag tänker att vi går in med den här bara för att få bort sådär. Men jag tänker inte så mycket på det i och med att vi ska ändå på med massa produkt. Och det gör ingenting att det är lite skimmer här under. Och nu kommer vi då till min hudvård. Min hud är alltså väldigt bra hud. Den är verkligen så här, varken för fet eller för torr. Så jag har haft väldigt tur med min hud. Och det är att om jag till exempel har mens så får jag inga finnar. Jag får, om jag är sjuk, nu har jag varit sjuk i 2 veckor och min hud ser ändå väldigt bra ut. Så jag är väldigt tacksam för min hud. Men jag tror att det har väldigt mycket med mina p-piller att göra. Att det är hormoner i som liksom kontrollerar. Och sen gener. Och sen att jag alltid har använt hudvård. Kan jag hoppas att det är också därför liksom. Men man vet ju aldrig. Gud, jag vill bara slänga på en liten eyeliner. Så min hudvård som jag använder just nu är återfuktande och näringsgivande, tror jag. Och det är från Skin Treat. Det här har jag fått i pressutskick. Men jag gillar det väldigt mycket. Och den här är först då ett serum, Face Elixir, med vitamin C. Och det här ska ljusa upp. Energizing Even Skin Tone. Så den här, det känns bara så skönt att sätta på. Och jag tror att det är liksom bra att köra liksom serum och dagkräm och primer för att ge huden näring. För att som alla säger, det börjar med en bra hudvård. Och det är så tråkigt att höra för de som verkligen inte bryr om hudvård. Men det är så bra för du ska ha det ansiktet hela livet. Så det är så bra att ta hand om det typ. Och hitta liksom en bra serie som du gillar, In The Beauty. Jag älskade deras dagkräm, nattkräm, primer. Och så kör du på den. Här har vi en ansiktskräm, eller ansiktsgel. Hydrating, Balancing, Naturally Firming. Så då sätter jag på den. Och då känns det som att man ändå så här preppar huden för sminket. Så det här är bra, sminket är kanske mindre bra. Så att man tar hand om. Så nu gick jag liksom inte där, utan försökte komma under och gå runt ögonbrynen. Till primer så använder jag en från YSL. Och jag gillar verkligen en sån primer som blurrar ut huden. För nu har vi gjort väldigt mycket återfuktande. Så då kan vi ha en primer som är lite mer så här, alltså gör det lite mer snyggare för resultatet på sminket. Så den här från Smashbox, Photo Finish Smooth Blur. Den är också väldigt bra. Men den här tycker jag väldigt mycket om nu i alla fall. Jag vet att In The Beauty också är en så här blur. Så jag tar, den är så silikon. Så den är så härlig. Och tar det i liksom hela mitt ansikte. Fast främst liksom mitten. Centerpartiet där som jag nämnde tidigare. Och nu känns liksom huden så preppad för smink. Och det känns ju toppenbra. Och till foundation så kommer jag att använda en från Makeup Forever. Jag har insett nu att less is more. Så det jag kommer göra nu är att använda så lite som möjligt egentligen. Men ändå få liksom ett bra resultat. Så jag använder min hickaborste, Run Kabuki, och gör så här. Och sen kommer jag att dutta på det jag egentligen främst behöver. Vilket är typ här, hakan, näsan. Och sen sätter jag det där och drar ut. För när jag känner så här att det här ska hålla hela dagen. Men det ser också så bra ut hela dagen. Och jag vill inte att det ska se kakigt ut. Men puder kommer att göra att det här inte ser så kakigt ut. Men jag liksom duttar på. Oj. Och tar produkt, men inte lika mycket det jag verkligen inte behöver. Så pannan behöver inte så mycket täckning. Det är bara att jag vill ha så att det ser jämnt ut. Och sen så som ni vet så tar jag min concealerborste
på här. Och jag runt brynen. Går över lite lätt med borsten. Så att det blandas ut. Det är typ främst näsan. Och sen tar jag inte alls mycket här under ögonen. För det kommer ju försvinna med concealer. Men att jobba in produkten med en sån här fluffig borste ger i alla fall mig ett väldigt fint resultat. Till concealer kommer jag använda min Fit Me. Och jag älskar den här. Så då tar jag här på hela området. Här är jag ju blå. Här vill jag ha täckning. Här har jag mest för att ljusa upp. Och så tar jag näsan också för att ljusa upp och även täcka lite mer. Och här för att ljusa upp. Den här concealern är väldigt krämig. Och även den här foundationen är verkligen så krämiga. Och lämnar liksom ingen torr yta. Nu ska jag dutta in det här med min sponge från Juno & Company som jag har köpats på Beauty Bay, fast som är slut nu. Men ja, de kommer tillbaka. Så då verkligen, den här är ju fuzzy, alltså ni ser velvet. Och jag tycker verkligen att det kommer in så fint i huden. Så jag försöker göra så här för att inte få rynkorna eller de här fina linjerna under ögonen. Och verkligen vara nära sin linje. Dutta in. Gå över flera gånger. Gå över kanten så att det blir en naturlig övergång. Och nu har jag ljusat upp och täckt. Och jag tycker att det ser så bra ut. Dutta in här. Och verkligen dutta in i de här fina linjerna. Nu kommer vi till puder. Och mitt favoritpuder just nu är från Jeffree Star. Jag vet inte, men jag tycker att det håller så fint under hela dagen. Det här är lite gulare, vilket jag älskar. Så jag duttar in den sista gång här. Och så tar vi puder. Oj. Det här är ganska mycket. Och trycker in under ögonen. Nu ser det här ut att vara så mycket puder, vilket typ är. Men jag trycker in. Och så tar jag det överflödiga. Sätter näsan, hakan, över läppen och här i pannan. Det här låter inte jag sitta så länge. Utan jag kommer nästan direkt gå in med en setting brush från Real Techniques. Och ta bort. Och verkligen jobba in den här produkten in i huden. Nu när jag har satt hela mitt, ansikte, men en stor del av mitt ansikte med puder, så kommer jag spraya på lite extra hydration. Ja, vi sätter på lite MAS facial mist. Skaka den. Vi tar svampen, baksidan och duttar in. För att få lite mer att det ser ut som hud igen efter pudret. För jag behöver lite mer återfuktning. Och för att vi även får in den här produkten. Även fast det här inte är något så här, gör någon long wearing. Så får man liksom puderresterna bara sjunka in. Istället för att de ska ligga på ytan. Och det här gjorde direkt att liksom porerna helt försvann. Helt, alltså på näsan. Jag har inga porer. Och jag har ändå porer vanligtvis. Jag borde visa det. Men hy ser så bra ut. För att jag verkligen har duttat in med en sån här velvet sponge. Som är så mjuk mot huden. Så det ser väldigt bra ut. I have to say. Till bronzer kommer jag att använda den från Jouer. Och så använder jag min snedskurna borste. Och så går jag först in med den ljusa färgen. Och duttar in. Och när jag duttar in istället för dra, det gör att produkten lägger sig liksom på och inte förstör det som ligger under. För att här har inte jag satt med så mycket puder. Sen går jag in med det mörka. Och nu
gå väldigt löst för att göra lite mer contour i ytterkanterna liksom. Och så tar vi på näsan och verkligen jobbar in produkten. Och jag tycker att det här håller väldigt bra under dagen. Det handlar om att inte ta så mycket i sitt ansikte. Alltså till exempel om man sitter och pluggar, vilket jag ändå gör, försök att inte ta i ansiktet. För det kommer göra att sminket håller mycket längre. Vi tar In The Beauty's highlighter. Och så tar vi Hiccups, Multi Highlight. Och så tar vi bara två dipp. Placerar på den här högsta punkten. Och verkligen jobbar in. Duttar för att inte förstöra för mycket. Och den ser så naturlig ut. Och verkligen jobba in produkten. Alltså min hud ser så bra ut. Dutt. Här ser jag mitt naturliga glow. Sätter vi den där. Och jag börjar gilla att sätta där och en på läppen. Liksom lyser igenom lite grann. Jag tar en liten borste som vanligt. Placerar på nästippen. Och upp. Men nu måste vi få in rouge. För att jag tycker att det ser så grått ut. Man ser lite på highlightern. Som så här grått bak. Så vi måste lägga på rouge. Jag använder Luminoso från Milani. Och duttar in. Alltså den här highlightern från In The Beauty. Jag tänkte att jag bara slutför mina ögon. Till mascara ska man använda min Go Big or Go Home. Och även här gäller det att inte röra sina fransar för mycket. Och att inte ha en för torr mascara. För att de ska hålla sig. Och jag behöver inte böja mina fransar, så de kommer inte att gå ner under dagen. Men jag vet ju om att det finns väldigt många som har just det problemet. Och då är det väl nog kanske att använda en vattenfast mascara. Eller att börja typ böja fransarna, en torr mascara och sen gå in med en blöt mascara. Det vet jag att folk gör. Som har lite så här rakare ögonfransar. Och nu tänkte jag lägga på lite brow gel. Härifrån The Brow Gel. För att få ögonbrynen. Man hade kunnat ha sån här bryn. Jag är inte riktigt där än. Så vi kör lite fairy, men inte jättemycket. För då kommer ju de, alltså gud, jag tycker det är svårt med den här brynen alltså. Men jag tycker det är svårt att få dem att se likadan ut när jag kör. Men nu då kan jag slutföra. Och läpparna, alltså jag tycker det är så svårt att få ett läppstift till exempel att hålla hela dagen. Här är i alla fall en läpppenna från Kaja. Och det är typ det, att ha grunda med läpppenna, för läpppennan håller ofta längre än läppstift. Jag brukar i alla fall ta på ett läppstift. Det här är Yash. Bara för att få någon typ av förändring på läpparna. Och sen lägga på något skimrigt över. Det här köpte jag igår. Gold Stars från MAC, deras jul. För att få lite skimmer på mitten. Och då har jag liksom duttat på båda de här. Och i och med att de är ljusa så kommer det inte märka så mycket om de försvinner. Och nu, för att sluta det här, så tar jag först lite MAC Fix Plus. Och ska även här dutta in. Så att inte, för nu har jag lagt highlighter, bronzer, allt det här. Så att det här också kommer in i huden. Så att highlightern inte är för mycket. Och sedan tar jag Urban Decay Makeup Setting Spray Cooling and Hydrating. Och den här älskar jag. Och här kommer jag inte att sätta, utan jag kommer bara göra så här. Och det här, mina vänner, är så jag gör för att få en perfekt hud
och sminkning som håller hela dagen. Och det här funkar så bra för mig. Och att verkligen jobba in produkterna är nog mitt tips. Och verkligen hudvård. Men jag har en ny tävling. Och det är, jag ska hämta priset. Det jag kommer att lotta ut, men på Instagram, så skriv inte här under, för det gäller inte. Utan jag kommer att lotta ut dessa två. Det här är då LH Cosmetics båda två ansiktspaletter. Där jag har då köpt båda. Den här köpte jag båda när de släpptes. Och den här paletten är ju lite mer använd. Men den enda färgen som jag typ har använt är typ den färgen. Och den här har jag använt kanske 2 gånger. Och jag har inte ens tagit bort plasten. Så jag förstår ju att det här kanske inte är för vem som helst i och med att jag har använt de här. Men om du känner att du vill ha de här paletterna och ja, inte bryr dig om att jag har testat dem liksom några gånger, så kan de här bli dina. Och tävlingen sker då på min Instagram. Och min Instagram är Johanna Jonsson. Så gå in där och på senaste bilden så kommentera nedan varför du vill vinna den här paletten. Eller varför du vill vinna de här 2 paletterna. Och du måste såklart följa mig och gilla bilden. Så det är så kul att engagera er. Och att jag faktiskt blir av med lite smink. För att det är inte vettigt att ha så här många. Och jag använder tyvärr inte de här så mycket. In på min Instagram, kommentera varför du vill vinna de här. Jag kommer skriva alla regler där nere och även på bilden. Och att du taggar en vän. Så kanske ni kan få varsin av de här. Jag vet inte. Men gör så. Tagga en vän. Och gilla bilden, följ mig, kommentera varför du vill vinna de här. Det var rimligt. Den 8 november kommer tävlingen att avslutas. Klockan 18.00. Fredag den 8 november. Ja. Men i alla fall, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Att ni går in och är med i tävlingen. Ja. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Gud, mina ögon blir nog ojämna igen. Fasiken. Ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Att ni lärde er någonting nytt. Ja, så ses vi i nästa video. Hejdå!